Hallå allihopa och välkomna till ett nytt avsnitt på kanalen. Vi har fått paket och det är inte vilket paket som helst. Som säkert våran thumbnail har avslöjat så har vi fått paket ifrån Haltech. Och det är ju inte varje dag man får paket från Haltech Australien, kan jag säga. Som ni säkert såg i vårat avsnitt när vi hade vår Englandsresa, så gjorde vi ett avsnitt med Haltech där vi pratade om deras produkter och såna här bitar, och vi hade ganska bra snack med dem, och det slutade med faktiskt att vi kom underfund med att de har hoppat ombord på vårt projekt. Så tillsammans med Nuke Performance Dormerworks så är de den tredje sponsorn eller tredje företaget som har hoppat på vårt projekt. Och ja, jag vet nästan inte riktigt vad jag ska säga. Vi hade ett initialt samtal med Thomas Biegler och Nathan Clark. Det är de två representanterna som var från Haltech på mässan. Och ja, vi stod och tjötade allmänt om allting som hade med Haltechs produkter att göra för det första. Men sen så övergick det lite grann till att vi började prata med det som vi höll på med. Och de blev ju hooked med en gång på det här. Vi gav dem lite material som de fick titta på, och dag nummer 2 när vi träffade dem på mässan så var det ganska entusiastiska miner när vi kom. Och vi pratade lite, och så ja, det ena ledde till det tredje, och nu så står vi här. Haltech på t-shirtarna, det står Haltech på väggen här. Och det är framförallt ett paket framför oss som antagligen innehåller en hel del schyssta prylar, kan man tro. Några kanske tänker, behöver man verkligen ha alla de här detaljerna nu? Det är ju ganska långt kvar tills man börjar kanske prata om de tekniska bitarna och alla prylar som faktiskt styr bilen och sådär. Men faktum är det att placering av burkar och sånt är också ganska viktigt. Framförallt när man kanske då försöker lägga upp en schysst layout för hur mattan ska dras sen i framtiden. Hur man ska bygga fästen och sånt till olika saker. Så att det är faktiskt ganska viktigt att ha alla burkarna ganska tidigt också. Just för utplaceringens skull. Så att det kanske inte är så att de här grejerna kommer att kopplas in imorgon. Men inom en hyfsat snar framtid i alla fall så känns det som att den här bilen ska ju också vrida runt på starten någon gång. Och då är det gött att ha dem. Det är ju ändå en bit från Australien. Men faktum är det att Haltech är ju ifrån Australien i grund. Men de har ju ett huvudkontor som ligger i Österrike. Så att de har ju även supportsida och sånt på den europeiska fronten. Så att man behöver inte alltid prata med grabbarna med kängurus i bakgården. Utan man kan faktiskt ringa till deras österrikiska kollegor. Så att även vi på den här sidan har support när solen är uppe. Så att beställer man prylar så tror jag faktiskt att de även kommer ifrån Österrike. Men huvud som haver, vi hade ett jättebra samtal tillsammans, och vi kom jättebra överens, och de gillar det vi gör och ville profilera sig tillsammans med oss, och det är vi supertacksamma för. Så att med den här trion av företag tillsammans med Digify och Pluppen då, så känner jag att vi har ett superbra koncept, och vi kommer att med det här kunna leverera
ett resultat som kommer bli helt galet vad det lider. Men också att vi står på en jättesolid plattform när det kommer till med produkterna som vi kommer att få arbeta med och använda. Så det ska bli superkul. Men jag tänkte att nog med talking. Vi kan ju kanske faktiskt kika lite på vad som finns här i. För jag har inte superbra koll på vad det faktiskt är här. Kanske vi ska vara lite försiktiga här med så vi inte skär sönder prylar. Det var ju som så här att Haltech nu är det den 25 mars. Haltech släppte ju i tisdags, 22 mars i alla fall. Så släppte de ju deras nyaste tillskott i deras arsenal av produkter, och det är ju den här Nexus R3. Och vem vet, den kanske ligger här i, jag har ingen aning, vi får se. Här är lite papper. Ja, de är inte så intressanta just nu. Då ska vi se. Här var det grejer. T-shirt. Lite lik den jag har på mig kanske. Riktigt sånt care package här. Ska vi se. Vi kan ju lägga upp det så här då kanske. Här har vi lite t-shirt. Alltid trevligt med t-shirt. Sen har vi... helvete vad grejer det är. Nu ska vi se. Vi börjar med klädesdetaljerna som ligger med här då. De har skickat med lite kepsar. Jag bär ju sällan keps, eller? 99% av alla dagar bär jag keps. Så att de här kommer komma väldigt in handy. Snyggt. Nu ska vi se. Vi har fått med lite olika gummigenomföringar. Det här är ju för att vi ska kunna liksom göra ordentliga genomföringar, kanske genom plåtar. Bak till, fram till, whatever. Lite olika storlekar. Får vi se vad vi kan nyttja de här till. Svinnice. Jag tror det står Haltech i dem också där. Det är lite snyggt. Cool. Sen är det en jäkla massa tuggummi-paket. Fast det är allt annat än tuggummi. Shit. Vi har allt ifrån mappsensorer till riktiga tryck- och tempgivare. Den här är lite cool. Rotary Trim Module. Det är en liten sån ratt som man kanske kan implementera på antingen på ratten eller på panelen någonstans, så du kan switcha mellan olika lägen. Den här kan ju bli väldigt intressant. Här har vi lite mappsensor som sagt. Trycksensorer av modell lite seriösare typ. Det är en 17 bars motorsport trycksensor som de har skickat med. Jag tror att de har skickat med 2 eller 3 sådana. Det finns lite olika varianter. Skickat med en boost solenoid. Trevligt. Så man kan ställa på lite turbotryck efter vad man anser man vill ha. En till givare. Vi kanske ska... Fan, det kommer ju att bygga på här. Det är ju rena julafton här nu för fasen. Så. Lite mer givare. Vi behöver kanske inte gå in så ingående. Mest att jag är förundrad. De har lika nice touch på sina paket. Alltså kvaliteten på de här är ju lite som nu Performance. Det är lite ordning och reda på grejerna. Trevligt. Som jag sa, det är lite tuggummi-paketsfeeling. Här har vi en Lambdason. Ett sånt Lambdason pack. De kommer liksom komplett då med Lambdason framförallt, men även med en svetsvårta så att man kan installera den direkt. Sådana här grejer är guld värt, för att nog för att man beställer den med Lambda kanske, men den ska ju sitta fast någonstans också. Nice. Kontaktstycke till vad jag tror är, just det, Flexfuel-givaren. Som nu Performance kommer att tillhandahålla. En keps för vad man kanske kan tro är en dash. Haltech har ju släppt, som vi var inne på i det avsnittet när vi snackade med dem, så har ju de släppt en egen dash. De har ju haft en egen dash innan, men den har ju hetat Race Pack, så det har varit generation 1. Nu har de släppt en egen då, generation 2, som är lite mer uppdaterad.
och aningens trevligare att titta på. Givare, en GPS-sensor. Så vi kan få in lite hastighet och telemetri-grejer genom den. Cool. Tempotryck. Mera trycksensorer i långa banor, högt och lågt. Cool. Nu ska vi se. Nu börjar vi komma in till de här lite mer intressanta grejerna då, va? Vad ska vi börja? Vi kan börja den här. Jävlar. Ja. En PD16-modul. Det här är ju Haltechs variant av en sån elektronisk liten mackapär som styr intelligent alla dina elektroniska förbrukare. Oj, satt bra fast. Shit. Det är lite ordning på grejerna här. Och sen är det de här sköna, najsiga snabbkopplingskontaktorerna. Där sitter ju den stora plussen då, som förser hela den här burken med ström. Jag tänker att vi besparar oss alla de här tekniska ingående detaljerna om utgångar och hur många ampere allting och sånt där, utan jag tänker vi kan ju bara kika på grejerna lite grann först. Men bara straight out of the box så kan man väl säga att paketeringen är liksom on point. Man får en litet härligt välkomnande här. Welcome to the Haltech family. Och en bra översikt över att de finns för att hjälpa dig om det är någonting som skulle vara problem. Haltech är ju väldigt bra när det kommer till det här med support. De pushar ganska mycket på det. Och det märker man för väldigt tillmötesgående och väldigt lösningsorienterade. Så att får man något problem med att man ska installera eller någonting så kan man höra av sig till dem så hjälper de dig direkt. Så support på Haltech är king. Det var en sån. Jag tror att här är en till. Tror jag. Ska vi se. Jajamän. Vi ska ju ha möjlighet till att styra ganska mycket i den här bilen. Så att de två är på sin spets. För att gå vidare på de här roliga lådorna så har vi här keypaden. Det måste vi faktiskt öppna här, ska vi se. Nu bryter jag den här package-stilen nu, så nu är det no return. No return. Det var den här vi stod och lekte lite med på mässan. Jag gillar ju den här varianten. Ska tilläggas att jag gillar den andra varianten också, som jag till exempel har i BMWn. Men den här är lite mer motorsportkänsla på något sätt. Jag gillar den här lite bättre. Den är lite cleanare och jag gillar framförallt att det finns ett trestegsläge på knapparna. Och man kan dessutom, de här knapparna kan man dessutom koppla ihop. Så att om vi säger att du har en 6-stegs, du har 6 steg på din kylfläkt, säger vi, för att ta ett exempel. Så kan du koppla ihop de här två knapparna. Så att när du klickar på den, 1, 2, 3, så kan även den styrningen gå ut till den andra knappen. Så att den är väldigt modulerbar, så att det är jäkligt coolt. Och en skön känsla, jag tror inte man hör det. Kanske man gör. Så den här ska bli nice. Och vart den ska sitta i bilen, det vet jag inte riktigt än. Jag har inte riktigt bestämt mig vad jag ska ha för instrumentpanel. Jag har ju någon jag vet inte, fetisch säger man, för att sätta i en instrumentpanel från något helt annat. Så jag är lite på jakt efter någonting som definitivt inte har suttit i en pool i alla fall, kan man säga. Men vad det är än, det får vi låta vara osagt, för att jag har lite idéer, men jag vill inte outa något än. Så att den här placeringen på den här vet vi inte riktigt än var den hamnar, men någonstans kommer den att hamna i alla fall. Det är garanterat jag. Det var det. Vi går på the big boy. Undrar vad det kan vara här i. Då får vi nästan göra så. Vi kan ställa ner den. Samma visa här. De går ju temat. Samma typ paketering och sånt. Det är ju svintrevligt. Och så står det här: Warning, performance enhancing technology inside. Okej. Display, dash. Det här är ju oerhört nice alltså.
Skön feeling. Aluminiumhus skulle jag kunna tänka mig. Den är sådär sval när man tar i den. Nice känsla liksom. Bra knappfeeling. Och sen så, som vi visade på det avsnittet, eller visade där när vi pratade med dem, så stod vi och tittade lite i displayen och den är fruktansvärt, vad ska man kalla det? Vänlig för ögonen. Den liksom sticker inte i ögonen på något sätt. Det var ju också en grej som vi pratade om, att den gamla grejen, dashen, när den gick på typ varvstoppet, de dioderna, de var ju liksom så i ögonfallande så att vi var tvungna att tejpa över dem. Men de har ju tagit med sig det i den här nya nu, att man kan fejda ner liksom shiftkutten så att säga, eller rev-limiten eller vad man nu ska välja att uttrycka det som då. Så att den inte är så där i ögonfallande. Sjukt nice. Den här kommer ju vara bland de här största grejerna man kanske ser direkt i bilen, den här detaljen. Och ja, det är ingenting man skäms över om man säger så. Sjukt fränt. Vi går vidare. Och så som jag sa där lite tidigare, vi lämnar alla de här tekniska spesarna ute just för stunden. För det, annars så kan vi prata här tills Jesus återuppstår. Sista lådan. Också den lådan som kanske faktiskt är den som är det nyaste tillskottet då. Det är ju deras Nexus R3. Och för de som är inne i Haltech-snurrorna så vet de ju att Haltech har ju en burk som heter Nexus R5. Och den lanserades för 2 kanske år sedan, lite drygt kanske har funnits längre, jag ska inte svära på det. Men nu i alla fall i mars 2023 så har de lanserat den här. Och det är en liknande burk egentligen. Det är bara att den inte är liksom anpassad för att köra. Jag tror det är R5, man har 10 burkar den styr. Och den här är anpassad för 8. Så att den är lite mer tight och kompakt och god. Lite mindre liksom paketerat. Men den har ju även då som R5 en inbyggd PDM-variant. Så att den har ju också då utgångar som du kan styra på det sättet du själv önskar då. Så att den här burken kommer vi ha stor nytta av i den här bilen. Ofantligt trevlig. Jag trodde faktiskt att den skulle vara större ändå. Om man tittade på de bilderna som de hade lagt upp på deras kanaler. Också aluminiumhölje. Man känner att det är lite att hänga i granen så att säga. Sjukt nice. Och den här är ju fullspesad med massa fräna features som jag inte tänker gå in på idag. Men jag är fantastiskt nöjd över att vi ska få lov att åka den här burken i polon. Otroligt nice. Så att det här ska bli intressant att se vad den här har att erbjuda när vi väl börjar dra igång och faktiskt programmera och börja köra med den här. Cool! Utöver då att de har, alltså Haltech har ju i stort sett allt man behöver. Du behöver ju inte liksom känna typ att ja, men jag köper sprutet där, motorstyrningen där. Och att du behöver kanske hitta givare någon annanstans för att du ska mergea din helhet. Haltech har allt. Som man säkert förstår när man tittar här, det är givare högt och lågt. Men sen har Haltech någonting som jag tycker är riktigt nice. Det är att man kan till alla sina burkar så kan man beställa deras wiring harnesses. Det är alltså färdigstiftade kabelmattor. Och det sparar ju en ofantlig tid. Och de har kommit levererade i gympapåsar. De här brandade Haltech. Får börja sporta nu. Det här är en wiring harness som de har till deras PD16-moduler. Då kommer de så här färdigstiftade och klara. Så att det är egentligen bara att placera ut burken där du vill ha den. Kanske göra ett hölje som önskas då så att de inte är så här öppna och exposade. Men och sen bara följa kabelschemat som följer med. Vart distinkt varje kabel, eller vad varje kabel är tänkt att göra. Och sen så klippa den så som du vill ha den. Och ja,
sen är man ju typ good to go. Och vi har ju då tagit deras premiumvariant. Jag tror att den här är 2,5 meter lång. Och vi har tagit den till båda PDM-enheterna, eller PD16 ska man väl tillägga kanske. Så vi har 2 stycken sådana här. Har vi. Och sen så ska vi se. Vad finns det mer? Ja, där var lite grejer till det. En till sån switch. Nice. Här har vi. Ja, där är den andra PD16 kabelhärvan. Sen så tror jag att de i samband med R3 så släppte de även en basic, som de kallar det för Basic Universal Wiring Harnesses, som är för R3 specifikt. Den här är också på 2,5 meter. Och jag tror faktiskt att om vi öppnar den så tror jag faktiskt att det här är själva manualen för själva sprutet. Och här har de ju då fullständiga overviews för hur mattan är uppbyggd, vad som ingår och framförallt vad alla pinnar gör. Det finns ju 3 stycken kontaktstycken på R3. Och här visar de på vad varenda unik pinne gör då. Så vi kan ju titta, pinne 10 i connector A då. Det är battery ground output och den ska vara svart. Sen skulle vi titta då på den här kabelhärvan så skulle den pinnen vara svart och för battery ground output. Så att man behöver inte vara liksom elingenjör för att sätta eller montera sitt motorstyrsystem. Supporten är ju som sagt top notch och med ett sånt här material så kan det gå sällan fel egentligen. Så att här finns det underlaget man behöver för att kunna installera ett sprut helt enkelt på sin bil. Cool! Sen så vet jag att nu börjar det ta slut i lådan här. Jag kan göra så här. Den här tog jag med mig, eller bad jag om, eller vad ska man kalla det. Önskade jag mig av dem. De har en egen, de har ett eget krimpverktyg. Det här är en sån riktig för nördarna så att säga. Men de har ett eget krimpverktyg så du kan krimpa batteriplussar, valfritt egentligen av lite större storlek upp, jag tror till hela vägen till 70 kvadrat faktiskt. Och har en crimping force på 5 ton. Och det blir ju, jag tror inte det är lite svårt att visa, men det blir när man har krimpat dem så blir det blir liksom en sån oktagonisk design. Och det här verktyget kommer ju att förenkla det avsevärt då när man ska krimpa lite större kablar där man vill att det ska vara god kontakt. Så jag har inte ens själv sett den i verkligheten. Jag vill inte plocka upp den i paketet än, men det är Haltech brandat. En clamping force på 5 ton. Jag har ju haft lite tidigare såna här, men de är så stora. De är ju liksom såna här där du klipper med mekanisk kraft. Den här är hydraulisk så att den kan på det sättet bli lite mindre, så man kommer in och kan göra det på plats och lite sådär. Så det här var bara en sån här need, eller nice to have detalj som jag kände att jag ville ha. Så den här är riktigt cool. Ska vi se. Kort sagt, ett smörgåsbord av asfansiga detaljer. Jag kan inte nog beskriva hur tacksam jag är att ett sånt här företag faktiskt vill vara med på vårat projekt. När vi började spåna på det här för kanske 2 år sedan hemma hos Pluppen i stan, när vi satt och drack en kopp kaffe och liksom spånade på ett motorpaket och ett motorkoncept, så var ju detta inte ens i periferit kunde tänka sig att vi skulle faktiskt få en aktör som Haltech och hoppa på det här projektet när det begav sig. Så att vi är supertacksamma för det här förtroendet och att vi får lov och köra med deras produkter, och jag är helt övertygad om att det kommer bli hur ballt som helst. Så ja, stort tack till Haltech och till alla andra våra sponsorer som gör det här möjligt att pilla med.
Nu har vi en hel del att bita i. Placera ut och såna här grejer. Så jag tänker att det kommer vi kunna prata om i ett annat avsnitt. Vart vi vill ha våra produkter och sådär. Men för nuet så vill vi bara displaya detta. Och som sagt, supertack Haltech. Glöm inte att klicka på subscribe-knappen för att få notis när nästa avsnitt släpps och se till att följa Digify och Nuke som finns att hitta på alla sociala medieplattformar.